Nina Ekelund, programdirektör Haga-initiativet. Det stämmer. Hur skapar man levande och hållbara städer för framtiden? Jag tror en kombination av engagerade politiker tillsammans med näringslivet och förhoppningsvis engagerade boenden. För det är så mycket som man behöver göra. Dels handlar det om att få till boendemiljöer med gröna ytor och gröna tak. Och framförallt när vi kommer få varmare klimat, vilket vi kommer få här i Norden, så behövs det mycket. Framförallt i städerna så behövs det områden som dämpar värmen, som till exempel vatten, träd och så vidare. Så det är en del i den här hållbara staden. Men sen också så behövs det ett transportsystem som är omställt, ett energisystem som bygger på förnyelsebart. Så jag ser ju framför mig ett blommande stad med elfordon i stor utsträckning, mycket cyklar, med mycket budtjänster som faktiskt går på elektricitet. Och mycket också omlastningscentraler kan jag tänka mig kommer vara viktigt. Men när vi också bygger husen faktiskt utifrån ett förändrat klimat, vilket är sorgligt att säga, men det är faktiskt där vi står redan idag. Och det handlar ju mycket om infrastruktur egentligen då. Men hur ser du på människorna eller invånarnas roll i det hela då? Invånarna måste involveras. Men det här är ju frågan, hönan eller ägget, vem är det som kommer först? Är det politiken som ska försöka driva på människor som inte riktigt har förstått det här? För att alla de här förändringarna kan ju vara svåra att göra. Eller vem är det som ska ta det första initiativet? Är det människorna som ska driva på? På vissa ställen är det ju människor som driver på, framförallt inom sin bostadsrätt eller hyresrätt och sådär. Så jag tycker inte att det är självklart, men jag tror genom att skapa en samhällsdebatt, och där vi alla har vi ett personligt ledarskap att göra det. Politiken har det, du och jag har det, medborgarna har det. Så vi måste ju tillsammans börja lyfta de här frågorna. Och då tror jag att alla kommer se att bara ha en liten humlepar eller en humlegård på sin balkong som man skapar med blommor och så. Bara det bidrar till lite biologisk mångfald att tänka med små stegen. Plus att bostadsrättsföreningar hjälper till att sätta upp solceller och alla får bidra till energisystemet. Och man kanske istället med en bostadsrättsförening, istället för att alla har varsin bil, så kanske man ser till att låna varandras bil så man har ett lite eget system. Det finns ju också stora bilpooler, men att man börjar tänka lite mer utifrån bostadsrättsföreningen eller hyresrättsföreningens perspektiv. Ja, okej, men om jag verkligen vill avkräva dig ett svar, är det politikerna eller är det näringslivet som måste gå först? Vem säger du då? Jag vill inte säga någon, för jag tycker verkligen att man måste försöka köra det. Det som jag tror är problemet, det är att vi har de här enskilda öarna, vi har näringslivet, vi har politiken, forskningen. Alla de här måste samverka tillsammans för att skapa den här förändringen. Och det vi försöker göra i Haga, försöker få alla att prata med varandra. För det är först då vi kan flytta fram positionerna. Och just nu har vi ett jidder runt omkring oss. Det är forskare här, det är näringsliv här, det är politiker här. Och det är så härligt att se dem prata med varandra. Förhoppningsvis leder detta till en uppväxling. Tack så mycket, Nina. Varsågod.